Hejsan! I dagens video kommer jag att visa hur man målar spelkortsnaglar. Och ja, det behövs väl inte så mycket mer intro än det här, så vi sätter igång. Jag har först målat alla naglar vita med två lager och sen för att göra klövernageln, spader, så börjar jag med att göra två prickar bredvid varandra. Och sen så sammankopplar jag dem till en spets och lagar en liten fot som det står på. Och sen är klöversymbolen klar. Och sen för att få det att se ut som S så målar jag ett A. Först rätt väg och sen andra vägen nere i hörnet så att det blir ser ut som ett spelkort. För då brukar det vara upp och ner på ena sidan och rätt väg på andra. Och sen för att göra ruterkortet så målar jag helt enkelt en röd diamant på nageln. Och sen målar jag också där AN. Både uppe och nere, men det visar jag inte på resten av naglarna, utan jag visar bara själva symbolen. Och för symbolerna så använder jag inte nagellack, utan jag använder akrylfärg, för jag tycker det är lättare att jobba med. Men man kan också använda nagellack om man vill det. Sen för att göra klöver så målar jag 3 stycken prickar bredvid varandra, och sen så målar jag en liten fot som den står på. Och sen för hjärtat så börjar jag med att göra 2 prickar en bit ifrån varandra, och sen så kopplar jag ihop dem och gör en liten spets ner tills att det blir som ett hjärta. Det är lite svårt att förklara, men jag hoppas att ni har förstått genom att titta på filmen. Och sen så avslutar jag med att måla på överlack på alla naglar för att få designen jämn och för att den ska hålla längre och bli glansig. Så här målar man alltså spelkortsnaglar. Det är inte så klurigt som det ser ut. Men ja, jag hoppas ni gillar videon och att vi ses i nästa. Hej då!